vi träffade varandra genom fotbollen för ungefär 10 år sedan. Och sen har vi fortsatt att hänga ihop efter det, kan man säga. Både på och utanför fotboll. Vi har stått på ståplats under rätt många år här liksom. Men kände inför denna säsongen att vi ville testa något nytt. Så att därför har vi köpt årskort halv på sidplats istället liksom. Så att vi kan fortfarande vara nära ståplats men ändå och kunna bidra med säsongen och förhoppningsvis sprida den vidare. Livet ser lite annorlunda ut idag jämfört med för 10 år sedan. Och det är ett ypperligt tillfälle att ses i samband med match. Allt från Mölan innan till att se MFF spela boll.